Funktionsrätt Stockholms län är en samarbetsorganisation som samlar 45 funktionsrättsorganisationer inom Stockholms län. Tillsammans driver vi frågor som berör personer med funktionsnedsättning på regional nivå. Tänk regional utveckling, hälso- och sjukvård, kollektivtrafik och kultur. Följ med i några korta klipp där vi berättar vad vi har åstadkommit under 2022. Funktionsrätt Stockholms län har över 100 platser i olika samverkansråd och grupper där vi representerar personer med funktionsnedsättning. Samverkan sker med Region Stockholms politiker och förvaltningar, men också med statliga myndigheter i regional kontext, till exempel Trafikverket. Vi samverkar också med regionalt ägda bolag. Och utöver det har vi interna grupper där vi driver frågor inom arbetsmarknad, utbildning och barn-, ungdoms- och närstående frågor. Vi arbetar tillsammans med övergripande frågor som många av våra medlemsföreningar har gemensamt. Vi gör det bland annat genom att ifrågasätta funktionsnormen och bidra med lösningar som inkluderar fler. Under 2022 lanserade vi vår FKB-handbok. FKB står för funktionsrättskonsekvensbeskrivning och handboken ger tips och metoder för att göra rätt från början när det kommer till tillgänglighet. Vi har fått gensvar från politiken och flera partier har arbetat för att FKB ska göras inför alla beslut. Under 2022 var det val och vi på Funktionsrätt Stockholms län hade rätt regionval som tema för vårt arbete under året. Vi arrangerade partiutfrågningar och samlade in enkätsvar från alla partier i regionfullmäktige. Genom dessa satsningar fick vi veta mer om partiernas funktionsrättspolitik. Inför valet lanserade vi en kampanj som hette 100 dagar till valet. Under kampanjen informerade vi om valet och partiernas ställning i funktionsrättsfrågor. Svaren som vi fick in på enkäten kommer vi bland annat använda för att bevaka hur partierna uppfyller sina vallöften under mandatperioden. En fråga som vi på Funktionsrätt Stockholms län har drivit under året är tillgängligheten i pendeltågstrafiken. Detta efter att Region Stockholm meddelat att de skulle genomföra beslutet att ta bort tågvärdar på pendeltågen och ersätta dem med kameror. För många personer med funktionsnedsättning är tågvärdarna viktiga för tillgängligheten och därmed behöver ändringar ta hänsyn till det. Utan en tillgänglig kollektivtrafik äventyras den mänskliga rättigheten till fritt och spontant resande. Vi har arbetat för att en funktionsrättskonsekvensbeskrivning, FKB, ska genomföras så att förändringen garanterar rätten till fri och spontan rörelse för alla, oavsett funktionsförmåga. Våra medlemsföreningar är kärnan i Funktionsrätt Stockholms läns verksamhet. När vi gjorde om våra konferenslokaler ville vi att lokalerna skulle spegla oss. Därför genomförde vi en fotografering där våra medlemsföreningar fick representeras. Det är nu en permanent fotoutställning i våra lokaler. Vi har tänkt i samma spår när vi döpte om våra olika rum i konferenslokalerna. De är döpt efter förebilder inom den svenska funktionsrättsrörelsen och namnen är Wilhelm Ekensten, Karin Ullin, Emanuela Karlbäck och Per Aron Borg. Vår röst som rörelse finns även på sociala medier. Vi på Funktionsrätt Stockholms län har Facebook och Instagram och där ökade vårt följarantal under året. Under 2022 skaffade vi också det sociala mediet LinkedIn. Funktionsrätt Stockholms län har också en podd som heter Funktionsrättspodden. Och under året har vi haft gäster som den före detta särskilda utredaren i utredningen om god och nära vård, Anna Negård. Vi har också gästats av regionråden Gustav Hemming och Desiree Petrus. Samt av konstnärerna Tansina och Emilia från konstskolan Linnea. Alla avsnitt finns att lyssna på i efterhand på vår hemsida. Och där finns också transkriberade versioner av alla avsnitt. Tack för att du intresserat dig för oss på Funktionsrätt Stockholms län och för vårt arbete under 2022. Kom ihåg att du kan läsa mer om hur vi har arbetat under året i vår verksamhetsberättelse på vår hemsida. Nu hoppas vi att vi får ta med dig även in i år 2023. Under året kommer vi att fortsätta med vårt viktiga arbete i samverkansråd och grupper. Fler poddavsnitt kommer att släppas, debattartiklar kommer att publiceras och evenemang kommer att arrangeras. Vi kommer att fortsätta lyfta det övergripande funktionsrättsperspektivet i Stockholmsregionen och driva frågor gällande våra mänskliga rättigheter. Följ oss på sociala medier och följ med i år 2023.